Roggen. Det här är ett tredje försök nu. Vad har vi gjort? Idag har vi dansat. Idag har vi dansat. Ja. Och sen har vi... Att vi ligger i en lägenhet. Som är helt tom på folk. Och det är inte vår lägenhet. Det är inte någon som jag känner direkt. Vi är helt själva. Hos en annans... Hos en annans människa. Hos en annans människa. Så tar jag inte... Hej! Så gav, så gav. Vi tar två! Så gav den! Ja, så gav den! Jag filmar det här. Nu kom igen! Det är därför vi ligger i en helt okänd lägenhet idag. Och sover. Fast det är en annan här. Det är bara vi här. Vi kan supa! Nej, nu ska vi sova. Hejdå, kram!